Okej, välkomna till en träningsvideo med Klara. Jag tänkte visa lite olika sätt hur man kan göra burpees. Vissa tycker att det är jättelätt att göra burpees. Andra tycker att det är lite mer komplicerat. Men jag tycker att det är en väldigt bra övning. För vissa så tar det liksom bara någon sekund att göra en burpee. Andra kan det ta en hel minut. För att det är så svårt och jobbigt att komma upp och ner från golvet. Men jag tänkte visa lite olika varianter. Jag kommer inte köra någon superavancerad variant, för det finns det många andra som jobbar med, utan jag kommer jobba med lite enklare varianter. Men det viktigaste är att man kommer ner på golvet och kommer upp och sträcker på er eller på sig. Kika här så ska jag visa hur man gör helt enkelt. Här så börjar jag långt fram på mattan. Börjar med att jag sträcker upp. Ner. Lägger mig på golvet. En annan. Sätter ni händerna. Hoppa ut. Ner. Upp. Upp med knäna. Hoppa in. Och så. En annan. Sätter ni händerna. Ner på knäna. Går bakåt. Lägger sig ner. Upp över kroppen. Går inåt. Inåt fötter. Andra. Och så upp och sträck. Den tredje varian. Ner. Pausa lite för att man... Det är så jobbigt liksom. Så vi pausar lite här. Ner på armbågen. Jobba sig långsamt neråt. Lägger sig. Börja här. Kommer upp. Kanske sätter sig här för att vila lite. Sen sakta resa sig uppåt. Som ni ser så finns det ju liksom olika varianter på det här. Vissa behöver inte jobba så mycket med burpees, utan man kan göra det liksom ganska enkelt. Andra tycker att det är helt hopplöst och känner att det är ja, hemskt. Men ta det i din takt. Om du känner liksom att du inte riktigt klarar av ens att göra en, så tycker jag att det är en övning du ska jobba med faktiskt. Att tänka på är att ta ett steg i taget. Kanske börja med att sätta ner händerna på golvet. Och sen så kliva ut, lägga sig ner, kliva in och så sträcka sig upp igen. Det behöver inte gå så himla snabbt. Utan det viktiga är att du rör på dig. Kör den varianten som passar dig. Vill du ha hjälp med träningsschema, att komma igång med träningen eller fortsätta utvecklas, så är det bara gå in på klaratoll.se. Ni hittar länk här under i beskrivningen. Annars får jag önska er stort lycka till med burpees och hoppas att det går bra, så hörs vi! Hejdå!